Igår slutade vi med en fantastisk och förfärlig situation. Gud dömer egypternas gudar. Den sista av dem, farao. Han trodde att han var Gud och att hans förstfödde också var Gud. Och när Gud tar ställning och uppenbarar att hans folk, och lyssna nu, det här är viktigt, Gud tar ställning. När hans folk är under slaveri, då träder Gud upp som kung. Och det här är en bild på hur Gud alltid kommer att agera. Då träder han fram. Jag är kung och mitt folk är förslavat. Jag träder in som frälsare. Är ni med? Tänk på det. Så förstår vi lite grann om jublet hos slavarna i Egypten. Jublet hos slavarna i USA. Där vi pratade om igår, om där gospel föds. Som ett uttryck för hoppet om befrielse. Men också hoppet för oss människor skapade av Gud som längtar efter befrielse. Vi längtar efter förlåtelse, vi längtar efter evigt liv och hopp och meningsfullhet och helande och liv. Och när vi ropar till vår skapare, då lovar han att han ska träda in som kung. Han har lovat det. Och han gör det för oss. Han befriar oss. Och då händer ju någonting också förfärligt samtidigt. Och då bara hoppas jag kommer tillbaka snart. För 10 år sedan. Så jag pastor i församling i Stockholm. Stockholm vinner jag. Och där hade vi en man. Som hade ett speciellt yrke. Han var forskare. Och dataexperter, jobbade i en väldigt teknisk bransch. Och han hade 3 arbetskamrater som ville upptäcka vad kristen tro är för någonting. Så han sa, kan jag ta med mina 3 vänner till församlingen och du kanske och med, kan möta dem och ha bibelstudier tillsammans med dem. Visst, ja, det är fantastiskt. Ta med dem, vad roligt det ska bli. Mycket ovanlig upplevelse, men fantastisk upplevelse samtidigt. När vi möts så säger jag så här då att ja, varför inte mötas och ha alfakurs? Det är fantastiskt. Ja, vad är en alfakurs? Alfakurs, det är när man kanske för första gången upptäcker Bibeln. Vi läser om Gud, vi läser om hans rike. Och så tittar de här 3 männen då i materialet, och ni som har läst alfa vet ju att det är jättebra alfa, men det kanske inte stämmer för alla människor och inte för de här 3 riktigt. Så tittar så säger han, en bibelvers bara, det räcker inte för oss. Jaha, sa jag, lite oväntat. Det är inte alla som älskar att läsa Bibeln jättemycket utan tycker att en bibelvers är bra. Eller 2, så läser man den och funderar på den. I alla fall materialets upplägg att sakta men säkert upptäcka Bibelns rikedom, så är väldigt, väldigt bra. Men det passar inte de här 3. Nej, sa de, vi skulle gärna vilja läsa. Vi bestämt att vi ska träffas typ 8 gånger eller 10 gånger och samtala om kristen tro. Varannan vecka, onsdag kväll, vi åt pizza, pratade om Gud. Och så sa han, nej men vi vill ha ett riktigt studiematerial för att upptäcka någonting i Bibeln. Låt oss börja i början. Vi tar 1-5 Mosebok på 2 veckor. Okej. Och vill vi ha ett samtal om gudsbilden i de 5 böckerna. Okej. Och det var oerhört utmanande därför att vi är precis nere i de här texterna. Då säger de så här, tror du verkligen på Gud som gör det här? Som jag nu berättade om igår och som vi ska fortsätta i just nu. Att han
på det här sättet? Är inte det här bara symboliskt handlande? Att Gud tar ställning för sitt folk och egypternas förstfödde död. Allihopa. Vi läser ju historien ur våran sida, eller hur? Att Gud tar ställning för oss, för Guds folk. Men de läste Bibeln och sa, är det där rättvist? Ska inte Gud älska alla precis lika mycket? Hur kan han då låta de förstfödda i Egypten få dö? Varför får de uppleva att grodor över befolkar Egypten, deras sängar och deras kylskåp och deras kaffe eller vad motsvarigheten till det, och att gräshoppor äter upp allting, att vattnet de dricker är blod, det är omöjligt att dricka. Alltså, hur kan Gud tillåta något sånt? Är det inte bara symboliskt tag? Och då sitter vi där, kompisen och jag och en tredje man, och så ska vi försöka förklara det. Jo, vi tror det här, och samtidigt är Gud god. Eller hur? Gud tar ställning. Kyrkan har blivit så här. Att vi försöker ju säga att Gud tar ställning för alla. Han har gjort det genom Jesus. Och det gör att gamla testamentets berättelser om hur Gud tar ställning i historien blir väldigt, väldigt svår för oss att upprätthålla som Guds ord. Därför att i praktiken så hoppar vi över det. Och det gör att Gud är på något sätt för alla människor, oavsett vad som har hänt och vad människor har gjort. Och han har ingen uppfattning riktigt om saker och ting, utan han är ganska snäll Gud. Och han är för alla människor. Och därför blir Gamla Testamentet en symbolbok som berättar bra symbolhandlingar för många människor. Och en pastor sa till mig när jag började predika, han sa, det gamla testamentet predikar vi inte över. Fruktansvärt. Men det är en konsekvens av en teologi, förstår ni? Och en kyrka som, precis som Håkan sa igår kväll, pressas tillbaka. För om vi står upp för att allt i Bibeln är Guds ord, och det gör jag till 100%. Så blir det också konsekvenser som kan vara paradoxala och smärtsamma. Men det handlar om en Gud som har tagit ställning. Och det här är priset som den här farao har utkrävt. Förstår ni? Och vi vill bara återberätta det. Och säga att Gud är för sitt folk. Och det här är den smärtsamma konsekvensen för Guds folk. Och jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det här på ett bättre sätt. Men det här måste kyrkan återerövra. Förstår ni? Gud är för sitt folk. Det betyder att han också tar ställning i historiska situationer. Att när människor tar sin rätten, som farao är, att förtrycka Guds folk, så kommer Gud att gå i krig med honom. Förstår ni? Gud går i krig. Vi hörde det på lovsången här. Alltså, Gud konfronterar djävulen. Han konfronterar faran. Han konfronterar synden. Han konfronterar döden. Han konfronterar vårt eget kött. Och han säger, jag är kung. Jag kommer att bli kung. Jag kommer att träda fram. Och historien slutar inte med att egypterna tvingar ut Israels barn ut i Egypten och ger dem silver och guldet på löftets dag 430 år senare efter Abrahams löfte, utan det fortsätter ju med att de går mot sitt löftesland, landet som Abraham hade fått, och nu ska de inta det. Och plötsligt står vi för Röda havet, och där ett jättehav, och plötsligt kommer fara på, vad är det jag har gjort för någonting? Det är ungefär som att liksom en supermakt idag skulle komma på att vi ger bort all vår olja och allt vårt uran och allt vårt guld. Och så plötsligt, vad är det vi har gjort dagen efter? Vi är alldeles tokiga, för de lever på slavarnas inkomst. Och faraos rådgivare säger, vänta nu, vad har vi gjort för någonting? Det var lite överilat. Det var mäktigt det här förstås, att Moses kunde förutsäga de här sakerna och de hände. Det var mäktigt, men vi måste ha tolkat det fel. Låt oss hämta tillbaka de som ger oss inkomst.
så kommer det här som är svårt. Gud har en krok där. För Gud är inte färdig med dem som gör övergrepp. Det är inte okej att göra övergrepp. Det är inte okej att förtrycka Guds folk. Men det är inte okej att förtrycka något annat folk heller, som ännu inte har blivit Guds folk. Det är inte okej att utsuga människor. Det är inte okej att skapa situationer där människor inte kan äta sig mätta. Alla människor har rätt till mat, till föda och till kläder och till rätt till liv. Och rätt till trygg familjeliv. Vi läser och vi skräms över övergrepp som äger rum. De män i massor våldtar kvinnor och män under krig, de krig som pågår nu, att det har blivit en viktig krigsstrategi. Och vi tänker, hur kan det vara så? Men man måste tänka en sak till när man följer den levande guden. Och det är att Guds rike betyder att Gud står upp emot orättfärdighet. Man kallar oss att vara ett Guds folk som i barmhärtighet ber för dem. Ger av vårt överflöd och se till att människor som inte har det de behöver ska få det. För Gud är rättfärdig. Och han är inte färdig med orättfärdigheten. Förstår ni? Han kommer att ta itu med det. Han kommer att döma synden. Han kommer att döma synden. Jag har varit med Håkan som berättade igår om Bali-folket i Nepal och Indien. Jag har varit på barnhemmet där jag sett de här flickorna som Håkan berättade igår om vad Gud gör bland dem. Och det är fantastiskt hur Gud upprättar genom ett gudsfolk som säger, det här är inte okej. Låt oss skapa ett annat sätt att vara. Återupprätta dem. Och det äger rum. Jag har varit på barnhemmet och sett själv. Jag har varit i deras kyrka och predikat. Jag vet hur det ser ut där. Guds folk träder upp och säger, Gud är emot orättfärdighet. Och Gud kommer att göra det färdigt. Så Israels folk står i hela havet. Och de vet nu att Gud är på deras sida. Men de vet också att de hör hur plötsligt hur farao kommer bakifrån när han tänker ta dem. De står i vattnet och säger, det här är omöjligt. Och nu är det märkligt att någon skulle tro att det är omöjligt att Gud skulle kunna frälsa efter vad de har varit med om. Men när man är rädd, när man är rädd. Och står och tittar ut och så. Gud, hjälp oss, hur ska det här gå till? Och hela faraos supermakts armé kommer. Ungefär som i Pakistan, Afghanistan, när USAs drönare flyger över och jagar dem. Hur ska Gud kunna rädda? Då säger Gud till Moses, ja men jag ska ta er igenom vattnet här. Allting är möjligt. Och så öppnar Gud havet och kan torrskoda gå igenom. Och han gör inte bara undret om att flytta på vattnet som väggar, utan han gör det också möjligt att gå över. Tänker jag att det ska vara lera där nere eller någonting sånt som är svårt att gå i. Men han gör det liksom, asfalterar det på någon tid för att det ska vara enkelt för dem att komma över. Eller hur? Det är en liten detalj, men det är inte oviktigt om man är 2 miljoner människor att det går fort. Så de går igenom, de kommer upp och så kommer farao och samman igen. Och farao är förblindad av hat mot Gud och mot hans folk. Han borde ju fundera lite grann, men det står vatten efter väggarna. Eller hur? En tanke borde ju varit där. Vem har jag emot mig? Apropå de sista veckornas erfarenhet. Man skulle kanske tänkt att man hade en liten eftertänksam fundering. Men när man är förblindad, då är man förblindad. Och vi har mött de människorna som är förblindade av hat emot Gud, mot hans folk. Och vi kommer att få se dem. Den här gången så lockar Gud ut dem. De kommer mitt i vattnet och så pang, faller det över. Sagan om ringen, så finns det en sån här scen.
vi som minns. Det är nio, vad heter de? Vålnaderna jagar Frodo, eller hur, ringbäraren, och så tar vattnet, det hämtat härifrån. Tolken var kristen, han visste sin bibel. Nå, på andra sidan vattnet, då sjunger Israels folk, ledda av profeten Moses, en sång. Och gå med mig nu till andra Mosebok 15. Vers 18, men ni kan läsa det sen. För då säger de så här: Herren är nu kung. Nu och för evigt. Alltså, kungen har trätt in till befrielse för sitt folk. Precis som en kung ska göra, en riktig kung. Han träder in för sitt folk och säger: det här är mitt folk. Rör inte vid mitt folk. Förstår ni? Och när kyrkan tappar den här förkunnelsen, ger vi hopp till människor. Jag tror inte det. Jag tror det är oerhört viktigt att den här historien som Samuel berättade igår, den här 14-åriga flickan, vad Gud gjorde för henne. Han träder upp för henne. Han träder upp för människor. Han står på deras sida. Och i hela Gamla testamentet sen så förs det här framåt. Han säger: jag är kung. Och när jag är kung för mitt folk, då står jag på dess sida. Kan hända att tidtabellerna inte riktigt stämmer. Vi vet ju att Gud som kung för Israel är profetiskt tyst i 400 år. Och då sitter folket och säger: varför är du tyst, Gud? Men Gud väntar ut, och snart ska vi tala lite mer om det i seminariet, men Gud väntar ut tiden när han träder upp som kung igen, träder fram med Jesus. När han kommer och talar, det är inte så att han är tyst för alltid, men han är tyst för att förbereda hjärtan att höra kungens framträdande. Han träder upp som kung här och visar: jag är för mitt folk. Så han: gå in och inta landet. Och där kommer jag träda upp som den kung jag är och den kung jag kommer att bli. Och Gamla testamentet har de två budskapen: jag är kung, jag kommer att träda upp som kung. Gud gör det. Och folket då får då under hans kungavälde ta inta landet. Steg för steg, varje fot som du sätter ner, varje plats du sätter ner din fot, säger Gud till Josua, kommer att vara ert land, för jag har redan gett er alltihopa. Inta landet. Nästa punkt är att när Josua intar landet, så plötsligt så börjar de fundera: vi vill inte längre ha profeter och domare över oss, utan vi vill ha kung över oss. Och det är min Samuel som funderar över: hur kan ni välja bort Gud som kung och välja någon annan som kung? Men på något sätt så är det så att Gud för in deras folks historia i en profetisk förväntan på den riktiga kungen som ska ta över. Därför att i människors hjärta är det fortfarande inte insikten om att vår folk blivit tillräckligt djup. Så Gud tillåter den här förändringen, och Saul träder upp, och så kommer han som på något sätt för alltid får förkroppsliga hur den kommande kungens kungadöme kommer se ut, och det är kung David och till viss del hans son Saul. Under kung David minns ju att Jesus, om Jesus står att han är Davids son, att han är kung på samma sätt som David, till och med att David säger att du är min herre. Han talar om Jesus som herre. Han talar profetiskt genom sitt liv och sina ord om den kungen som kommer. Och alltihopa talar om Guds riket. Men som det var under Davids tid, då riket expanderar, då nya länder och riken läggs under, då politisk trygghet och kungen råder med rättfärdighet, så kommer det att vara i den kommande Messias rike. Så kommer det att vara eskatologiskt, en teologiskt ord, men ett bra ord, för det säger: hur ser det ut då riket totalt har kommit? Förlåt, det är ingen fara. Det är jag som
tala lite fort bara. Det här är viktigt mycket att säga. Kung David är modellen. En man efter Guds hjärta. Älskar Gud. Inte för att han är perfekt, utan därför att han är en kung efter Guds hjärta. Och han får därför bli välsignad av Gud. Och han leder sitt folk i rättfärdighet. Han upprättar rättfärdighet. Och det talas om Israels kungar, så har vi som två sorter. Vi har David och så har vi andra då som på motsatsen inte följer Herren, som kompromissar med det tryck som en kung lever under och alla människor lever under. Och den kompromissen att börja tillbe andra så kallade kungar, gudar. Och de dåliga kungarna, de gör det, de följer felaktiga gudar, de faller. Eller som domarboken uttryckte, var och en gör som han ville. Och det är domen över Guds folk. Men i David ser vi bilden av hur kungadömet ser ut när Gud en dag slutligt ska ta över. Men också aningen om hur det är. Så det är både och det. Hans son beskrivs då som också som en fortsättning av detsamma. Och där finns en bild av hur det ska bli på bröllopsfesten när Gud kommer tillbaka. Och vi kommer alla bjudas in till en stor, fantastisk, messiansk fest. Det berättas om the court, vad kan det heta på svenska? Hovet. Under Salomos tid. Inga av Sava, Etiopien, hon kommer dit och hälsar på. Hon häpnar över storleken på hovet. Vad som äts i kung Dalmos eller Salomos hov. Och någon som jag läste om det här, han säger så här. Det de åt i kung Salomos hovrum, det motsvarar mer än den mat som hela Förenta nationerna ska äta på en dag. Så mycket folk fanns det. Och så säger han så här. Och man måste se bilden. Det här är inte bara ett tecken på en kung som blev rik bortom all fantasi. Utan kung Salomo fullföljer det som fanns hos kung David. Nämligen en inre längtan att uttrycka hur den ser det ut där Gud totalt regerar. Rättfärdighet. Stor fest. Stort hov. Överflöd. Jag hörde en pastor predika en gång över en text. Så vi väl aldrig kommer att höra någon predika över igen. Men han predikade över hur den rikedomen är i himlen. För han hade läst uppenbarelseboken om guldet och safiren och diamanterna som är på glashavet. Och så räknat ut vad det där hade i värde. Och det var en märklig predikan. Och slutsatsen kanske var ännu mer märklig. Men jag ska inte gå in på det. Men det var för en intressant bild av rikedomen Gud. Och så säger han så här. Hos Gud finns all rikedom. Vi tänker att Gud är nog fattig ibland när man tittar på kyrkan. Men det är inte sant. Gud är rik. Han har synet och guld. Ja, hur som helst. Jag ska hoppa över predikan. Hans poäng var viktig. Och den är. I David, i Salomon. I Exodus berättelsen. Det ser vi hur det är då Gud är en kung och så ger det mitt i människans historia. Under ett rike som skapas. Under ett rike som har etablerats. Där Gud ytterst är kung. Hur ser det ut där? Där är det rättfärdighet. Där står kungen på de förtryckta sidan. Där träder han upp till försvar när det behövs. Han står emot övergrepp. När shalom, när Guds ordning råder, då finns det ett överflöd så att alla kan få. Och det återspeglar ytterst Guds ordning. Men det finns här också i Gamla testamentet en annan bild. Och det är att trots de här mönsterbilderna så fanns det inte ett omvänt hjärta hos Guds folk. Och därför säger Gamla testamentet att det också är så att Gud kommer att träda upp som konung. Han kommer tillbaka. Det kommer en messias. Och vi alla som har läst i Gamla testamentets profeter, vi märker hur profeterna har en uppgörelse med den här
felaktiga tryggheten, eftersom vi är Guds folk. Gud gjorde det här i Exodus i Egypten. Eftersom Gud gjorde det här i David, eftersom han gjorde det här i Salomo, så behöver inte jag och vi omvända oss och följa Gud. Vi behöver inte lyda lagen. Och det finns en sån hemsk berättelse om hur laglösheten hade kommit. Och det är inte ett våldsamt övergrepp, även om sådana exempel finns också i Gamla Testamentet, utan det finns bara en liten notis i vad som händer under profeten Samuels tid, när kungadömet etablerades. Det talas om Eli och hans söner, översteprästen, och så kommer Samuel, profeten. Och så pratas det om sönerna, att de gick runt och så tog de av folket som kom för att offra inför Gud syndaoffer som uttryck för sitt hjärtas längtan efter förlåtelse och renhet och försoning och en upprättad förbundsrelation. Så kommer folk, går prästerna ut och gör det som är absolut förbjudet, därför att offren här skulle vara symboliska uttryck för hjärtats längtan att ge det allra bästa, det första, det förstfödda tionde till Gud. Det skulle Gud ha, inte därför att Gud är något annat än att Gud vill att de skulle ge sitt hjärta till honom i omvändelse, längtan efter det. Så står det att Elis söner, de gick runt och så tog de det bästa som Gud skulle ha. Och så tänkte de, Gud ser inte. Men Gud ser. Och Elis synd, det är att säga så här, vi gör ingenting. Det är okej. Behöver inte älska Herren din Gud av allt ditt hjärta, av all din själ, av all din kraft och hela ditt hjärta. Du behöver inte älska din nästa som dig själv. Utan var och en kan få göra som han själv vill. Det är helig synd. Men då kommer en Samuel. Och en Samuel han säger, du måste älska Herren Gud och allt ditt hjärta. Och då kommer en Jesaja som säger att en dag så kommer kungaväldet att upprättas. Inte genom makten och härligheten och hur det här bordet ser ut, utan genom någon som går djupare, som Gud av evighet, Fadern bad sin son att göra, att offra sig så att hans avbild skulle kunna försonas för all evighet. Och det hjärtat skulle förändras, ett nytt förbund skulle ska födas i hjärtat. Och så säger Jesaja att han som kommer att göra det är den kommande kungen, Messias, han som verkligen bakom de här händelserna är kungen. Han kommer att göra det. Och han är Herrens lidande tjänare. Han kommer att dö. Han kommer att lida. Han kommer att skapa rättfärdighet. Men det finns ett oerhört pris. Och när folket tittar på honom, står det i Jesaja 52 och 53, så kommer vi tycka att han är ful till och med. Och bilden av kungen var ju att han är strålande i skönhet. Du är en gudason nästan, som Psaltaren talar om kungen. Men Jesaja säger, nej, det där är inte bara sant, utan i våra ögon så kommer hans lidande och hans smärta och hans val att bli till ett med synden, det kommer göra honom ful i våra ögon. När vi sa honom, kunde hans utseende inte behaga oss. Så tänkte jag under låtsången och mellan ett svar av sången, det här är vem du är, Jesus. Jag tänkte på Uppenbarelsebokens bild av Jesus ställ fram och Johannes faller ner, Jesaja faller ner och ligger inför honom utsträckt och säger, du är Gud, du strålande skönhet, du som solen i sin härlighet. Guds folk tittar på Messias när han verkligen kommer, så kunde hans utseende inte bli hans. Gud har avklätt sig härligheten för att vi skulle bli frälsta.
får älska en sån Gud. Så väljer att avkläda sig all sin makt och majestät för att bli som en av oss. Jag blir ett med synden som har på sig. Det är våran Gud. Det är våran Gud. Vi tillber en korsfäst Gud. Korsfäst Gud. Så riket innehåller överraskningar. Och de ska jag prata om i 12 minuter när vi kommer tillbaka. 15 minuter när vi kommer tillbaka. Nu är kaffe. Vem är snabbast? Jesaja 40. Kan vi stå upp där? Jesaja 40. Vi ska läsa från vers 1 till och med vers 9. Trösta, trösta mitt folk, säger er Gud. Ge nytt mod åt Jerusalem. Kungör att hennes slaveri, hennes träldom är över, att hennes skuld är sonad, att Herren straffat henne dubbelt för alla hennes synder. En röst ropar, bara väg för Herren genom öknen, gör en jämn väg i ödemarken för vår Gud. Alla dalar ska höjas, alla berg och höjder sänkas, oländig mark ska jämnas och branter lite slätt. Herrens härlighet, Shekaina, som vi sjöng om igår. Herren Shekaina, står i grekiskan, ska uppenbaras och alla människor ska se det. Herren har talat. En röst sa, förkunna. Jag frågade, vad ska jag förkunna? En röst sa, förkunna. Jag frågade, vad ska jag förkunna? Människan är som gräset, förgänglig som blomman på ängen. Gräset torkar och blomman vissnar när Herrens vind går fram. Ja, folket är gräs, gräset torkar, blomman vissnar, men Guds ord består i evighet. Gå upp på ett högt berg med ditt glädjebud, Sion. Ropa ut ditt glädjebud med hög röst, Jerusalem. Ropa, var inte rädd. Säg till Judas städer, er Gud kommer. Herren Gud kommer i all sin styrka. Han härskar med mäktig arm. Sin segerlön har han med sig. De han vunnit går framför honom. Som en herde vallar han sin jord. Han tar upp lammen i sin famn och bär dem i sina armar. Han driver tackorna varligt. Hela Jesaja är en beskrivning av bilden av den Gud som kommer. Han som har all makt. Vi har sagt att GT talar om att Herren är Gud och att GT talar om att Herren kommer. Och Jesaja, och jag ska bara lista det här lite hastigt så får du anteckna utöver den text jag läst. Och Jesaja talar om den kommande kungen. Löftet om det. Jesaja sa här att när konungen träder fram så är det goda nyheter. Det kommer hända märkliga saker när konungen träder fram. I historien när Messias ställer fram, men också när Gud kommer slutgiltigt. Ny himmel och ny jord ska det bli, står det i Jesaja 65 och 66. En ny himmel och en ny jord. Det ska vara en dag av dom, men en dag då rättfärdighet uppenbaras. Då Gud träder fram med sin rättfärdighet och hans folk, de som tar emot hans godhet och nåd och rättvisa, kommer att skina i härlighet. Det kommer att vara ett samlande av Guds folk. Guds folk kommer att stå där jublande inför honom och träda in i nästa fas. Jesaja 60 särskilt talar om det här. Gud kommer att samla sitt folk. Villigt kommer folket. Man kommer att samla dem till Sion. Han kommer att samla dem där hans härlighet ska uppenbaras. Och när Jesaja talar om det här,
så talar han om det att jublet som kommer att ske är av himmelsk dignitet, eskatologiskt ska det teologerna kalla det, det vill säga jublet och tillbedjan är av sån karaktär att den pågår i evighet. Profeten talar om hur Gud låter evig glädje kröna Guds folk. Man kan läsa om det här i Jesaja 12, 24, 25, 42, 49, 51, 52, 55 och 61. Bara som några exempel på hur Jesaja är fylld av löftet av vad det här dagen då Gud träder fram. Hur det kommer att bli i människors hjärtan. Deras hjärtan kommer att vara förvandlade. De döda kommer att uppstå, profeterar Jesaja i kapitel 25 och 26. Det kommer att vara fri. Ja, profeten ser en syn. Han säger, och det är häpnadsväckande syn. Han säger att de mest oväntade kompisar kommer att uppstå till och med i djurriket. Och där har vi bilden av tusenårsriket när lammen och lejonen kommer ligga sida vid sida. Det var någon som berättade för mig häromdagen, jag tror det var lunch hemma hos oss, och någon berättade om hur djur reagerar inför rädsla. Det var det du, Sofia? Eller Gabriella kanske? Martin? Fainting sheep. Ja, berätta. Ska jag berätta? Ja. Det finns får som har en som kallas fainting sheep. Fainting goats. Och det är deras försvarsmekanism. Alltså när de blir så här upphetsade, glada eller rädda är att de blir helt stela och ramlar omkull. Och det, man kan söka på YouTube så ser man dem så springer och så kanske kommer någon med paraply och de bara faller omkull. Och det är väldigt kul. Ja, och så säger profeten till det naturliga beteendet som är lite ologiskt, men i alla fall. Och människor kan ju vara sådana också. Och som strutsen stoppar ni i huvudet, eftersom ni inte ser något så finns det inget hot. Men en dag kommer det vara så att lammen kommer att ligga med lejon, tryggt. Alltså, naturens lagar är satt ur spel. Shalom, Herrens frid. Fångarna, vi pratade om det förut, vi kommer prata om det imorgon. Fångarna kommer att sättas fria. Jesaja 42 talar om hur Gud ska befria fångarna ur sitt slaveri, sitt fängelse. Fysiskt och psykiskt förstås, andligt. Naturliga för oss att tänka kanske är det som Jesaja också understryker, det att när Messias träder fram, när riket kommer i sin fullhet, då kommer förlåtelse för synder att finnas där. Jesaja 33, Jesaja 43. Alltihopa handlar om Guds frälsning. Och som jag sa innan kaffepausen, Gud träder fram genom den lidande tjänaren. Det finns fyra stycken texter i Jesaja där profeten ser in i framtiden och ser långt, långt, långt tillbaka. Där ser han en människa som är som ett slaktat lamm. Påminns om bilden av Exodus och hur blodet stryks på dörrposten. Men vi ser också den här människan förnedrad, fraktad. Vi tog honom för att vara slagen av Gud. Han var det, men han var det för min skull. Det var jag som skulle bli slagen. Det var jag som rättvist hade fått utstå straffet. Men han har... För att Gud är rättvis så har han ställt sig i syndarens ställe, som Paulus i ett dramatiskt uttryck sätter ord på. Han säger, han blev gjort till synd, han blev ett med synden. För att vi skulle få fri med Gud. Han dog i mitt ställe. Herrens lidande tjänare. Man sjunger låtsång om honom. Så det är Gud som skickar honom. Vem skulle annars bestå?
Kom ihåg, Jesaja är profeten som i 6 kapitlet berättar om hur han möter Gud och Gud öppnar himlen och han ser allhärskaren, Javé, ligger på sitt ansikte och han hör Serbim och Cherubim ropar inför Gud. Kadosh, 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 helig, helig, helig är Gud. Han som var, han som är och han som kommer. Synd är ingen enkel sak. Det kostade Gud hans älskade sons liv att försona synd. Han jublar över det. Att Gud har räddat oss. Så löftet här i Jesaja 40 är det goda nyheten, för Gud vill komma. Han kommer tillbaka för att rädda sitt folk. För att trösta sitt folk. Trösta, trösta mitt folk, ropar profeten. Gud har inte övergivit er. Han kommer att träda fram. Som han har gjort så kommer han att göra. Han är kung, han kommer att bli kung. Han kommer att uppenbara sin Shekina, sin härlighet. Kyrkan i väst har en tendens, tror jag, att tänka att Shekina, det är sådana Guds uppenbarelser som vi kommer till när vi kommer söndag morgon till kyrkan en gång i veckan. Och då vore det underbart om Gud ville placera in sin härlighets kommande 11.25 till 11.45 så att vi hann hem till lunch klockan 12. Men den tiden är över. Amen. Amen. Jag vet inte, jag ska fortsätta. Han hade redan tänkt att komma alla tider, också förstås under gudstjänsten. Men idén att kyrkan ska vara en plats där vi tänker att nu kommer vi en timme. När Gud kommer med sin härlighet kanske vi vaknar upp på fredag kväll. Kom igen. Eller hur? Och Gud kanske kommer i sin härlighet mitt i din lunch eller på din arbetsplats. Det står faktiskt, det är sant då, att på en enda dag ska ett helt folk bli frälst. Hur tror ni det betyder att Guds härlighet kommer att falla? Men det är också en plats där slavarna sätts fria. Och Guds härlighet träder upp och gör en vattengång för människor att ta sig igenom. Och Guds ande faller över människor på Forumtorget i Uppsala, i Umeå, Sollentuna, Marbella, Oslo på Rådhusplatsen. 200 000 människor samlade att sörja sina döda. Men Gud har lovat att komma och trösta människor. Hans ande ska utgjuta sig, Isaia. Hans härlighet kommer att komma över dem. Ja, kungen kommer tillbaka. Han kommer för att härska med rättvisa. Ingen ska bli lura. Ingen ska bli lura. Gud kommer att uppenbara sitt förbund med sitt folk. Han har lovat. Gud kommer till varje kommatecken i sitt löfte att göra vad han har sagt. Han kommer att betjäna sina tjänare. Isaia är en sån fantastisk bok. Det målar bilden av hur Gud träder fram. Och alla människor kommer att böja sina knän och lyfta sina armar och säga: Gud, du gjorde precis vad du lovade. Dig kunde vi lita på. Och du kommer att vara sån i all evighet. Vi kan lita på dig. Gamla testamentet är en fantastisk, sann, historisk bok som berättar om Guden som är kung nu och som kommer att träda fram. Imorgon ska vi berätta om Messias. När löftena uppfylls. Men inte fullbordat. Fullständigt. Och det är Jesus.